Här på kanalen. Ja, vad ska vi göra idag? Idag är vi i Arboga. Exakt, idag gör vi ingenting. Nej, vi har besiktat in bilen, anmält oss. Ja. Allt klart för imorgon, då är det tävling igen. Ja, spännande. Så nu tänkte vi gå banan lite här. Ja. Och sen imorgon kommer min pappa hit som ska köra. Ja, vi fixar hela dagen. Fixar klart hans bil, våran bil, flyttar runt grejer känns det som hela dagen. Och hämtar bilar och kört bort grejer och runt. Det har varit mycket. Mm. Men ja, det är väl typ det som sker. Så vi går banan, ska ta det lite trevligt, ha lite myskväll. Mm. Och sen blir tävling imorgon. Är du taggad? Ja. Ja, nu kör vi. Yes. Här är pappas bil som han ska köra idag. God morgon, idag är det måndag och nu är det dags för tävling i Arboga. Pappa har precis kommit hit, anmäld och är precis besiktad. Han fick bara att han skulle fixa till bältena lite så jag håller han på med nu. Våran bil är typ klar. Och ja, sen tror jag att vi ska gå banan med pappa lite sen får se, för det är första gången han är här. Och det är kul att han kör och det här är hans bil till och med, så ja, det händer väldigt mycket för pappa i folkrisvärlden. Då blir jag med bilar för pappa ska köra. Ja, det är inget bra. Det är inget bra. Och verkar vara pressen han har skaffat. Jättefint. Kanske vi borde investera i. Ja, lite skillnad. Är då pappas pressändning? Andreas. Men Andreas, ja. Den är väl använd. Ja, det är den. Så där, nu är det dags att gå banan en gång till med pappa. Nu går jag över med. Det känns som att snart kommer regnet. Det ska komma regn idag också. Det går de optiskt att avgöra. Då kommer vi att köra om. Jag som tävlingsledare har rätt. Vad händer här då? Ska du byta rotor så Rickard? Byta rotor? Ja. Vill du berätta vad det är för folk som inte vet? Det är den här grejen. Ja, med tändningar man gör. Så att de har böjt på stiften. Aha. Får vi göra det då på pappas bil? Vi ska se om jag har någon. Ja. Får vi fin besök här då? Halloj! Redo till... Vilket väder ni hade här. Ja. Nej, har det gått sönder redan? Vad var det? Pappa har bytt om. Jag har bytt om. Snart är det dags för första start. Ja. Känner du dig redo? Ja. Det som berör tävlingen hittar vi på raceoffice.se. Vi är Road to Race för dagens andra hit. Säter Lidö över manhet där i bilden som fanns i den här bilden. När man har den första biten, det är Anders Överman direkt från start. Men Erika Willensson är som tar över ledningen nere mot backen här. Christer Repasla på en tredje plats. Vi har Anders Överman på tredje på fjärde. De två första i åkerspåret. Christer Repasla tar hand om hitsegern. In på en andra plats, Anders Överman. Ja, då regnar det i Arboga här också som det gjorde i Karlstad. Det är härligt folkrisväder. Här kommer Andreas och Henke. Och där borta kommer pappa. Pappa kom trea. Jag kom trea. När ska du ut då? Ska jag köra, va? Ja. Vi ska kolla om det är något fel. De gick lite orent till och från, lät det som. Ja, vi får kolla. Ska jag höra med chauffören? Det verkar som att den har gått lite orent och det luktar olja. Så vi ska se vad det skulle kunna vara.
se. Det var så det här som var lite problem. Den gick jäkligt bra. Han gasade ur den där på sträckan och sen så då var det precis som den liksom gick lite orent efter. Ja, det lät så. Men var det kul, pappa? Ja. Det gick det för dig? Jag kom också trea. Ja. Jag missade starten helt och bommade den. Ja. Ja, men bra kört. Nu ska snart Andreas ut och så får vi se vad han tycker om bilen. Och sen börjar om snart. Det är inte jättemånga startande med. Så det går rätt fort. Nu ska Andreas köra sitt första hit. Thank you.
andra hit, hur känns det? Ja då, det känns väl bra tycker jag. Ja. Ja. Bilen verkar funka hyfsat. Nu hoppas jag att torkarbladen sitter kvar. Ja, ditt, alltså torkarbladet flög av i ditt första hit. Ja, i första starten. Ja. Jag blev ganska chockad. Ja, jag förstår det. Och sen... Det tror jag man har åkt typ 20 tävlingar, att man hittar ungefär runt. Ja. Och mellan ditt och mitt hit så var vi tvungna att tanka, sätta på en ny torkarblad. Ja, det blev lite meck. Sen hade jag råkat stänga av fläkten när jag höll på att fippla med alla knappar där inne. Ja. Så den var lite varm också. Ja, men vi löste det bra. Snyggt jobbat. Och tack till all hjälp som vi fick. Ja, hur gick det för dig då? Jag kom etta! Hej! Så 3-1 har jag kommit. Snyggt. Och nu ska du också gå ut och vinna. Jag försöker. Yes, lycka till. Tack. Inte riktigt värt den här tävlingen. Har du två dagar? Eller har du poäng som räcker till en B-final? Sådär, då blev det ju motorras. Hoppas vi att det går bra för pappa här i hit 3. Jag har precis gått och avanmält oss. Så ja, nu ska vi heja på pappa och se om vi hittar någon bil som vi ska buda på. Sådär, nu blir det lite småfix inför pappas B-final. Härligt. Känns det kul? Ja, verkligen. Ja, vi håller tummen att det går bra. Ja. Sådär då, pappa ska köra B-final nu. Och jag kom tydligen till final. Jag körde ju bara två hit. Och jag kom trea och sen etta.
Och ja, jag är sist inne B tydligen. Men ja, nu ska vi gå och heja på pappa och hoppas att det går bra för han. Hans bil går ju tyvärr inte helt rent. Så när han tar höger kurvor då kommer han liksom inte riktigt iväg. Vet inte riktigt var det kan vara. Ja, så bilen har inte riktigt gått rent för pappa. Kan du förklara vad felet är, jag som inte kan något? Den går dåligt i höger bil. Ja. Så det är tur att det svänger med till vänster. Ja, så gummimössa. Så ja, vi får se hur det går för han. Vi håller tummarna. Ja. Givetvis att man hand om ledningen är. Var med sig på en andra plats. Pappa kom tvåa. Men jag måste gå och leta rätt på han. Jag vet inte var han tog vägen. Jag vet inte om han är stående någonstans när han skulle köra av banan. Men ja, vi går och kollar och ser vart han tog vägen. Ja, pappa blev stående så här. Nu kör av banan. Räcket sitter fast där. Och så vart det lite tajt här. Bra kört! Vi står och väntar på att en bergen ska komma, men det har hänt en olycka där ute på banan. Och vi hoppas verkligen att det går bra för alla. Det såg väldigt otäckt ut. Men ja, vi... Va? Nej, men den är avstängd. Men ja, vi ska se om Andreas och de kanske kan hjälpa oss att putta loss bilen. Nu kommer det lite hjälp här. Nu har vi skaffat ett kontor. Nu har en liten hjälpreda. Det är kallt också när det är. Vart det kallt? Ja, nej, men jag ska lämna dig i fred. Absolut. Drar du in cash? Ska du lägga upp på någon, eller? Ja. Är jag välkommen in? Ja. Sådär då. Nu sitter vi och väntar lite. För snart är finalerna färdiga. Mm. Jag tänkte bara att vi ska sammanfatta dagen lite. Ja. Det gick ju inte jättebra. Nej, inte jättebra har det gått. Nej. Nej. Det var ju motorras på bilen. Ja, igen. Mm. Och pappa fick åka B-final och kom tvåa. Det gjorde han bra. Ja, sen vad var det som gick sönder på pappas bil? Det är en bult i bärarmen som är borta. Ja. Så det kommer ta ungefär 2,5 minuter att laga den här bilen. Och det var någonting med gasen i höger sväng. Ja, den går dåligt i höger kurvor. Vi vet faktiskt inte vad det är. Nej. Så det vill lite kolla igenom där. Våran som sagt är ras på. Och nu så ska vi försöka buda hem någonting, tänkte vi. Ja, vi får se om vi får med oss något.
Om turen är på vår sida. Mm. Det är inte så mycket som är helt. Nej. Det är trasiga bilar och geggigt och ja. Ja. Men sen måste vi ju tacka för vi är 2000 prenumeranter. Hej! Ja. Vi vaknade faktiskt upp till 2000 prenumeranter här i Arboga i morse. Ja. Så det var kul. Det hade inte gått upp annars. Nej, exakt. Men nu undrar vi, vad vill ni ha för video? Ja. Vad vill ni att vi gör för video nu när vi har 2000 prenumeranter? Kommentera nedan. Vill ni ha vloggvecka? Vill ni ha någon challenge? Vill ni ha garagevideos? Skriv vad ni vill ha så ska vi försöka hitta på någonting roligt. Ja, eller det kanske räcker med alltihopa och säger tack och hej. Ja, exakt. Vadå, vi lägger ner kanalen? Ja. Vill ni få video? Men ja, vi fortsätter med anbuden och se lite hur det går på resten av tävlingen. Yes. Sen är det bara hemåt och fortsätta i garaget. Ja, nu har de ställt in en Nyköping kvällstävling på fredag för att få startande. Så då blir det en tävling mindre än planerat i alla fall. Mm. Så då har vi mer tid till de andra två tävlingarna. Så det är ju på gott och ont. Ja, exakt. Tråkigt. Det var lite synd faktiskt. Ja. Men, jag gillar ju den tävlingen. Ja, den är mysig tycker jag. Den är så här traditionellt. Man ska åka ner dit och köra på kvällen. Och sådär. Ja. Så det var synd. Ja, faktiskt. Men nu laddar vi upp inför Årsunda. Ja. Sådär, nu börjar vi packa ihop lite. Vi misstänker att det inte är något bud på den här rasade bilen. Och pappas vet vi faktiskt inte, vi får se lite. Vi la i alla fall bud på två bilar, la inget skyddsbud. Men ja, jag kom sex också i B-finalen, även fast man inte ställde upp, så det var ju bra. Woo! Då tredje plats, startnummer 225, Kajsa Rydman, Bilteknologi Sportklubb. Våran bil blir med hem, pappas bil blir inte med hem. Vi fick inga bilar på bud heller, så att det går ju kanon. Sådär, nu är det snart dags att avsluta videon. Ja, exakt. Men innan så tänkte vi att vi kollar lite vilka bilar vi har hemma. Ja. För att det är stor allians på bilarna, många som vi har blivit av med. Ja, men vi har fyllt på lite också. Ja. Så vi tar en tur på gården. Vi tar en tur på gården. Så här är bilen vi hade, ja nu då, i den här vloggen. Yes. Som inte mår så bra. Motorras. Jo. Sen vet jag inte vad som har tillkommit. Sen har vi ju Skepptuna-bilen, Bubblan, som vi ska åka i Borlänge. Ja, faktiskt, det är dags för båda de här väldigt snart. Ja. Det är bara en två veckor kvar någonting. Så yes. Kom fram. Och sen här. Vad är det här för bil? Det är gamla liket. Gamla liket. Ja, jag har ju lovat Rickard att åka en bra bil i Skepptuna också. Tanken var att han ska ha den här, men den verkar ju bara gå sönder hela tiden. Så alltså, han kanske får låna den andra skrutten istället. Ja, vi får se. Ja. Och så är det en bil kvar här. Ja, det är bara en V6 här ju. Vilken var det? Det är en V6-motor i. Ja. Planen vi åka gästrycket först, men nu har vi ingen bil kvar till Gotland, den försvann ju i Rimbo. Ja. Så det kanske blir lite omplanering där, vi får väl se lite. Yes! Ja, och sen har vi en bil till där borta som vi har varit hämtat. Vi går och kollar på den. Tada! Vad är det här för något då? Det är en Opel, Vectra tror jag. Ja. Ja, det var så vi åkte i Sotenäs. Spännande. Ganska bra frontsmäld, stått ett par år. Saknar delar. Ja. Men vi ska nog få upp något bra av den också. Mm. Ja, det bästa på hela bilen var ju faktiskt. Ja, nu vet jag inte hur man kommer. Nu vet jag inte hur man kommer in i den. Det är ju ett annat problem. Nej, men det sitter ett hjärta som panel här i alla fall. Mm. Det tycker jag är bra. Ett rosa. Ser. Ja, man ser kanske inte, men där är ett hjärta då. Ett rosa hjärta. Ja. Ja. Och hur många bilar har vi blivit av med i år? Tre, fyra bilar, något sånt. Vi har en bil i garage också. Yes! Den vi hämtade, den var nog med i bloggen. Mm. Bloggen. Så nu har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bilar. Mm. 8, jag har köpt den av snobben också som står hemma hos dem. Ja, så 8 bilar då. Får vi se hur långt det räcker oss. Ja, 8 stycken jag antar räcker långt, men det är ganska mycket jobb på det mesta just nu. Ja, så är det. Ja. Och vi har även en videoklipp från när vi var och hämtade en bil hos Rickard i Eskilstuna. Just det, där har vi varit också. Yes, så det kommer här då. Ja, sådär. På väg hem från
Har vi varit? Karlstad. Karlstad? Ja. Ja. Men det är någon jävla konstig bil bakgrunden. Vad är det här? Ja, än en gång blir det bilbrist. Ja, bilbrist hela tiden. Stannar på vägen hem, hämtar upp, lämnar av bilar. Ja. Ja. Det är inte mycket att göra, men vi kämpar på. Eller hur? Ja. Så där är den du hade i Västerås. Som det är i Rasbo. Ja. Ja. Men annars är det ganska schysst. Den är bra. Den är bra tycker jag. Den är den vi använde i Vimmerby en sväng och åkte Västerås. Ja. Gick ju ner sig lite, men alltså det är överlag så den är ganska fräsch för att vara en engel, va? Ja, men det tycker jag. Ja. Ja. Det spelar ingen roll om man tar fram. Oavsett så blir det ju bud på dem. Ja. Jag menar, budstatistiken idag är ju inte direkt snäll. Nej, det är helt sjukt. Det var till och med bilar med hål i blocken. Det var bud på engelbilar alltså. Var det där som var Reuters eller? Nej, Jonsén som hade min gamla. Jonsén. Den var ett bud på. Ett bud på, det var den rasade redan i andra. Ja, och det var hål i blocket. Och den var det bud på, ja. Ja. Nej, men nu har vi gjort så här i alla fall. Nu, plan C eller D. Ja, något sånt. Till Nyköpingsfälsar nu, ja. Ja, jag tror det. Det blir lite tajt i Arboga i övermorgon. Men maskinen finns det några kvar. Ja, jag har skrivit upp den här. Så jag har en stor färdig till den här. Ja. Men fan, vi behöver mer prylar. Ja, mer bilar. Ja, vi måste lösa det. Vi får lösa det på måndag. Ja, verkligen. Det positiva med det här är att vi har ju jävla massa blivit pengar. Ja, vi köper hela Arboga. Arboga ligger i sig till nu. Släpp sådana bloggen innan Arboga, då kommer ingen åka dit. Ja. Nej, vi får göra så det bästa av situationen. Vi jagar nytt och sen så... Ja. Men du, har ni sagt hur du har gått för dig idag? Ja, vi har gått igenom allt. Vi har gått igenom allt. Har kört också. Sandra har åkt också. Det har varit pissväder. Fan. Ja, det var knappt roligt att kolla på liven heller. Alltså. Det var så mycket hagel. Man hörde inte vad speaker sa. För det, men det slog så jävligt i tak och sånt. Han hörde inte sig själv. Men det var trevligt i alla fall. Ja, det är bra. Men på återseende så ses vi på måndag. Ja, om två dagar. Det är perfekt. Yes. Hej. Så tack för att ni tittade på den här videon. Och stort tack till 2000 prenumeranter återigen. Ja, sjukt kul. Ja. Vi ses i nästa video. Likea, kommentera och prenumerera. Så hörs vi och ses.